Stefan Edberg, vi står här på Tele2 Arena två dagar innan finalen. Hur känns det att vara här? Det känns jättebra att göra. Kul att vara här. Fantastisk arena. Det ser riktigt bra ut. Ja. Ni kommer ju träna här nu i eftermiddag. Vad har du för tankar inför träningen? Nej, men känna lite på isen tror jag. Lite atmosfären runt omkring. Sen, ja, inte göra sig lite bekvämare innan. Tror jag är rätt viktigt. Hur viktigt är det att få vara här innan matchen på lördag? Vi har ju två träningar nu och det tror jag är ganska viktigt. Det är alltid lite speciellt att komma till en ny arena och spela. Så att, absolut, det är viktigt. Du kom tillbaka till VSK efter två säsonger i Neftianek. Hur är det att gå till final första året? Hur känns det? Nej, men det har varit en bra säsong tycker jag. Och vi har spelat bra och det har varit kul att spela. Så att det känns jättebra. Ja. Det är en match kvar på säsongen. Vad har ni kvar att ge? Ja, vi har allt kvar att ge tror jag. Det känns så i alla fall. Det känns väldigt bra. Tack så mycket. Tack. Micke Karlsson, VSK är på plats här på Tele2 Arena idag torsdag. Ni kommer träna här. Varför tränar ni här idag? Vi vill komma upp och känna på arenan och känna på isen och vara här och förbereda oss så bra som möjligt. Det var ju rätt många som var med redan förra året. Men vad tror du att det betyder att vara här innan? Ja, men jag tror man kommer hit och man får se hur det är och hur det fungerar. Man går och myser in sig lite i omklädningsrummet och lite sådär. Det är över en vecka sedan ni blev klara för final. Hur har den här perioden varit? Den har varit bra tycker jag. Vi har hunnit vila och vi har hunnit träna hårt och fila på vissa saker i vårt spel. Så det har varit en bra period. Känner ni att ni är redo för final eller är det någonting ni har kvar att göra? Nej, vi har gjort allting under hela säsongen här för att förbereda oss så bra som möjligt inför lördagen. Så vi känner oss väl förberedda och vi ska göra en riktigt bra match på lördag och göra allt för att vinna. Vad säger du om arenan? Nej, men den är ju fantastisk att man får spela bandy här inne och man vet att det kommer vara mycket folk och mycket västeråsare och supporters här. Så vi ser fram emot. 16.30 på lördag drar matchen igång. Hur tror du att spelet kommer vara här inne? Jag tror att det kommer vara en ganska tempofylld match och en bra match mellan två bra lag som vill spela offensivt och bjuda publiken på en bra match. Sandviken spelade 5 semifinaler. Är det positivt eller negativt tror du? Ja, men det där kan man vända och vrida på hur mycket som helst. Vi vann över Villa med 3-0 i matcher. Fick lite längre vila där, men vi har ju 20 spelare i truppen, så vi har ju, när vi spelar två mål hemma så är det ju bra fart och vi är nästan två lag som spelar, så vi tycker att vi får ut väldigt mycket av det och sen kan man vända på och vrida på allting sådär om man ska spela 5 matcher eller 3, men det jag vet är att vi kommer att vara riktigt bra på lördag. Tack så mycket. Tack. Magnus Jonneby har precis åkt och tagit här ute på isen innan träningen. Vad säger du om isen här inne? Men den ser ut att hålla. Den är helt okej. Okay. Den kommer nog vara ännu bättre imorgon. Lite spårig just nu, men klart godkänd. Ni kommer träna här idag. Hur ser du på att ni tränar här 2 dagar innan finalen? Jo, men det är bra. Så får man känna in sig lite i arenan och det är lite nya ytor och sådär. Isen är lika stor men lite annorlunda på läktaren sådär. Så att, det är inte fel att få ett träningspass extra. Vad känner du skillnaden mot Friends här inne på Tele2? Ja, det är lite tajtare och känns lite mer lagom. Det känns som Friends fast det saknas ett övre etage. Så att, det kommer vi se betydligt mer fullt ut än vad det gjorde i Friends. Och det känns som det, eller vad jag har hört så går det att skapa en bättre ljudkuliss här inne. Så att, det kommer vi må bra. Hur känns uppladdningen nu? 2 dagar kvar? Ja, det känns bra. Det börjar smyga sig på. Det snart är dags. Och man längtar verkligen till på lördag så det ska bli otroligt roligt. Och ni åker upp imorgon och bor kvar här till lördag. Hur ser du på att sova kvar i staden ni ska spela i? Jo, men det är väl skönt att komma på plats och koppla bort jobb och allt sånt där. Att man kan fokusera fullt på lördagen. Så det är väl inte fel. Vi ska väl försöka aktivera oss så att vi inte bara vill liggandes på hotellet också. Tack så mycket. Tack. Ted Bergström, strax dags för träning här på Tele2 Arena. Hur känns det? Det känns bra. Skönt att få ett pass här nu liksom och känna in arenan och isen. Det eviga tjatet om isarna. Hur känns det?
Ja, men rätt skapare så här direkt, men de har ju någonting på sig till att få den perfekt. Hur känns det nu? Det är finalvecka, 2 dagar till final. Hur känslorna? Nej, men känns jättebra. Vi har ju fått en bra uppladdning den här veckan tycker jag. Så att, det är bara att spinna vidare på det vi har börjat på här nu. Det är skönt sagt få en träning här och känna efter lite. Jag tror det blir bra. Det är drygt en vecka sedan ni spelade den senaste matchen. Tror du att det är för lång tid emellan? Nej, det tror jag inte. Jag känner att vi har fått vila upp både huvud och kroppen liksom och känt efter lite sådär med någon krämpa här och där. Så att, jag tycker vi känner oss i bra form och tycker vi har behållit tempot bra på träningen också. Det är träning här idag och imorgon. 2 träningar på finalarenan. Hur känns det att få den chansen? Ja, men det är bra tycker jag. Framförallt idag då få köra en vanlig träning. Liksom. Imorgon blir det ju halvplan med Sandviken så att, det blir ju mest för oss också att känna in lite. Men det är skönt sagt att få en riktig träning här idag. Lite kort, motståndarna Sandviken, vad säger du om dem? Ja, men de har ju sett bra ut. De gör ju en stark vändning mot Hammarby. Så är det ju. Men vi går för vinst. Tack så mycket. Tack.